En idrott för dig som gillar att tänka taktiskt och är duktig på att sikta. Vi pratar om boccia. Boccia är för dig med rörelsenedsättning, intellektuell funktionsnedsättning eller synnedsättning. Yes, sen kom vi in. Boccia spelas med 13 klot, 6 röda, 6 blå och 1 vitt. Det gäller att få så många klot som möjligt närmast det vita klotet. När alla kloten är på banan räknas poängen. Det var blå så vann. Yes! Man får kasta eller rulla kloten. Men om du är i behov av hjälpmedel så får du använda en ränna eller ramp. Du har även rätt till att använda dig av en assistent. Bra kastat! Boccia kräver precision och fokus. Och du har väldigt kul. Boccia!